Uppgift nummer 20. En boll släpps från 100. Så har vi 100 här. Centimeter. Höjden är på ett golv. Efter första studsen studsar bollen upp 80 cm över golvet. Bollen fortsätter att studsa på samma sätt så att varje ny höjd blir 80% av närmaste föregående höjd. Så har vi 80 där. 80% av den. 0,80 multiplicerar med 80. Så har vi 64. Det nästa. Och det nästa blir multiplicerar med 0,80. 51,2. 0,2. Och nästa då. Multiplicerar med 0,80. 40,96. Nej. Ja. Jag skriver här. Jag tror jag gjorde fel där nu. Det ska vara här som är 64. Där är 64. 100 och sen 80. Och sen 64. Och sen 51,2. Och sen 40,96. Vi skulle ha, efter hur många studsar är studshöjden lägre än 20. Och då multiplicerar vi 0,8 igen. Så har vi 32,768. Multiplicerar vi 0,8 igen. Så har vi 26,2144. Multiplicerar vi med 0,8 igen. Så har vi 20,97152. Nu ska vi räkna då. Räknar vi. Första studsen är från 80. Den här har det inte studsat än. Om man säger så. I 100. Så här är det första studsen. 2, 3, 4, 5, 6, 7. Jag är säker att det nästa. Om jag vill. Om ni vill veta den. Så multiplicerar med 0,8 igen. Då har jag 16, där blev 16,77. Så det blev mindre. Så det behöver man 8 studsar. Finns det ett annat sätt att göra? Jo, det kan man säga. Så har vi 100 multiplicerar med 0,8 upphöjt till x egentligen där. Så om man kan använda sin miniräknare så skulle det se så här. Så, ja, den som jag har använt innan. Så har jag 100 multiplicerar med 0,8. Upphöjt till där. Upphöjt till x där. Så. Men jag kan inte använda upphöjt till x. Jag kan använda 5 till exempel. Så ser jag det 32. Vill jag använda 10. Så det är redan 10. Och så går jag. Och kanske det blir 8 då. Så det är sant. Det blir 8. Vill jag titta på 9. 7 menar jag. Så det är 20 som vi har sett där. Så det måste vara 8 studsar. Vi tittar på B då. Från vilken fallhöjd måste bollen släpps om den efter första studsen ska nå 108 cm? Så har vi ju, kom ni ihåg vad har jag använt här? Alltså gammalt värde. Multiplicerar 0,8 och höjd till x är lika med, ja. I då, ny värde. Vi gör exakt samma till nästa. Så har vi gammalt värde. Det vet vi inte. Så kallas vi den till A då. Multiplicerar med 0,8 fortfarande. Upphöjt till 1 första studsen. Är lika med 108. 108 cm. Så dividerar vi den 0,8. Båda 0,8. 0,8. Så får vi 108 dividerat med 0,8. Så har vi 135 cm. Varför skrev jag ettan där? Upphöjt till 1. Jo, det första är studsen. Här har vi ju upphöjt till x. Men vår x just nu är det första studsen.
Det är därför jag skrev upphöjt till 1. Och det är ingen betydelse egentligen. Men jag vill bara visa det. Så det är 135 cm.